morgon. Jag vill börja med att säga tack för all jättefin respons vi fick på vårt första avsnitt förra veckan. Precis när avsnittet lades upp på YouTube så var jag på väg till vårdcentralen. Och så får jag ett sms av en tjejkompis som säger, ja men nu är det uppe liksom. Så att, och jag skulle dit och ta kontroller för att jag skulle lämna lite blodprover. Och inser att helveta, de kommer inte kunna ta några kontroller på mig nu. För att alltså min puls och alltså liksom hjärtfrekvens och blodtryck och allting, jag lovar, alltså det var så sjuka värden. Så hade de kontrollerat, vilket de som tur nu inte gjorde, då hade jag typ blivit inlagd och aldrig fått komma hem igen för att jag var så himla uppe i varv. Det var jättespännande och jätteknäppt att se sig själv på film. Och ja, det var jättekul att ni tyckte att det var någonting att titta på. Så att idag ska vi ska få se vad Milou gör. Här ligger hon. Hon är drättrött och inte så samarbetsvänlig idag. Vi ska åka till Astrid Lindgren. Där Milou ska få lämna lite vikt och längd. Lite nya uppgifter på det, för att senast när vi var på sjukhuset så visade det sig att hon hade gått ner väldigt mycket vikt. Och det är på grund av hennes kräkningar, och då vill man ju då kanske sätta in en åtgärd för det här. Och ja, men se till så att hon inte kräks så mycket helt enkelt. För det ska inte resultera i att hon går ner i vikt. Milou håller på att slämma väldigt mycket just nu för att hon håller på att få sin första tand. Och hon är inte expert ännu på att hantera allt det här extra salivet, så att det hamnar lite fel ibland. Jag tänkte i alla fall att eftersom vi ska till sjukhuset sen och jag ska iväg på lite ärenden innan dess, så tänkte jag att ni ska få se vad jag brukar packa i skötväskan när vi ska till sjukhuset. Det är ganska mycket saker. Det är väldigt spännande tror jag, för att det är väldigt mycket annorlunda grejer. Men ni ska få se. Är det en tand på G? Är det en liten bissing på gång där inne? Ska du få en tand? Ja. Är det lite jobbigt? Ja, det gör lite ont. Och så kommer det väldigt mycket saliv. Ja, vad gör du? Kan du säga mamma? Mamma? Ja, det är jag som är mamma, precis. Nej, okej, ingen mamma. Nej. Har du gått upp i vikt? Har du blivit lite tjockare den här veckan? Snälla. Ja, lite grann kanske. Vad gömmer sig i skötväskan när, jag tänkte säga när Milou går iväg, men hon går ju aldrig iväg själv. Så att när vi går iväg, eftersom vi byter blöja på en rätt äckliga allmänna toaletter ibland, som man gör när man är ute, så har vi ett ganska stort och trevligt skötunderlägg som är mjukt och skönt. Sådana som man har på sjukhus, tänkte jag säga, sådana blåa blöjskydds, jag vet inte vad det kallas, underlägg också. Ifall det skulle ha hänt någon olycka kanske, som man inte har lust att lägga på den i tyg. En extra filt, blöjor ett gäng. Milou har nu storlek 5. Hon har haft det ganska länge, för att hon hoppade över storlek 4 helt nästan, kan man säga. Och när Milou föddes, då hade hon en blöja som inte ens finns i storlek. Ni har säkert sett de här blöjorna som är prematurblöjor. De finns att köpa på apoteket i ganska små paket. Men Milous första blöja, den får man bara på sjukhus. Och jag vet inte riktigt hur jag ska visa för att jämföra. Men hennes första blöja var där. Så det här var alltså hennes liksom första som hon hade då i ungefär en vecka. Sen så använde vi såna här torra servetter. Fast vi blöter upp dem med vatten och med... Var det olja? Och i den här nästa särven så har jag också de här som brukar torka hennes ansikte och händer med när hon håller på att kladda omkring. Kommer du inte framåt? Det är lite dåliga däck på den här. Ja, det snurrar inte så bra. Det snurrar inte bra. Hej! Hej då! Hörru, kom tillbaka! Kom tillbaka! Så! Ett par skor, tror det eller ej. Hon är inte jätte... jättepigg på att typ stå och gå och lite sånt där, men ibland så vill hon komma upp, och då kan det ju vara trevligt att inte gå runt med strumplästen på golvet inne, ja, men bland annat då idag som när vi ska till ett stort sjukhus. Det är inte så trevligt kanske att gå i strumpor.
tvärfull necessär med diverse krämer och sånt där som vi använder. Ett par byxor och en tröja. Handsprit till mamman och pappan. Mat till matpumpen. Sen så har vi sprutor till sonden. Och så har vi lite koksalt för att droppa näsan när vi åker bil om hon kräks. Och så har vi lite extra tejper och sånt där till sonden. Och lite näsdukar. Ja, jag tror att det är det. Det kan vara så att det är sjukt mycket mer som jag har glömt att packa nu. Bara för att jag liksom skulle säga improvisationspacka. Men det saknas nog både en och annan grej. Kräkhanddukar till och med har jag glömt bort. Nu ska jag försöka natta Milo. Och sen så ska jag faktiskt åka in till stan. Vi får se om jag får till lite film senare. God morgon. Jag hade tänkt och filma klart igår efter vi hade varit borta. Men livet kom emellan. Vi var ju på sjukhuset igår som sagt. Och skulle ta nya mått och sådär på Milo. Och förra veckan när vi var där i fredag så vägde hon 9030. Och igår så hade hon egentligen stannat av då väg 9060, så 30 gram upp på en vecka och det får vi väl vara tacksamma för. Hon brukar i alla fall gå upp ungefär 100 gram i veckan. Det är fortfarande inte riktigt bra, men man får vara glad för det lilla. Vi har väldigt mycket saker just nu som händer med Milo. Många olika läkare och mottagningar och avdelningar som vi har kontakt med. Just nu så det som är liksom prio och det viktigaste, det är att hon skulle ju få en operation som innebär att hon blir av med sin sond och får en knapp istället, vilket jag fick reda på i måndags inte kommer bli av. Så nu har vi fått en ny tid till barnkirurgen som ska ta beslutet då om ja, vilken operation det blir, om det blir, när det blir, hur det blir. De vill dra igång en ny utredning för att utesluta slapphet i magmunnen och lite sådär. Jag vet inte riktigt vad de vill just nu för att jag får inte kontakt med dem. Jag har sökt Milos läkare nu ganska länge och hon ringer inte upp. Det är väldigt svårt att få kontakt med rätt personer. Det är väldigt svårt att få tag i dem, det är väldigt svårt att få dem att ringa upp, det är väldigt svårt att få tider. Och framförallt just nu på Astrid Lindgren där vi är kopplade till så håller de ju på att flytta till nya sjukhuset och då är det ännu mer omöjligt att få kontakt med läkarna. För då hävdar de att de har inte tid för att de håller på att flytta. Det har varit en jättejobbig vecka faktiskt. Det har varit mycket. Så att Milo ligger och sover just nu. Och sen så har vi faktiskt inga större planer idag. Vi ska väl återhämta oss från igår. Det var väl mest jag som tog det jobbigt. För att jag tycker att det är... Jag tycker liksom inte att de hör, de lyssnar inte, de tar inte till sig riktigt. Det händer inte så mycket när man är där och pratar med dem. De antecknar och skriver ner och sen händer ingenting oftast. Och det är jättekämpigt att behöva liksom ligga på hela tiden. Och speciellt när det är så många olika personer man ska prata med. Vi får se vart det leder efter igår. De skulle försöka ta tag i vissa personer som de skulle prata med. Som sagt, idag är det skittråkigt väder, det regnar och är grått och mörkt och trist. Så att min svägerska kommer hit och ska fika lite. Milo lär väl vakna om dryga halvtimmen. Så jag passar på att dricka kaffe. Jag hade behövt städa men det tänker jag faktiskt inte göra. Jag såg att någon hade kommenterat angående min Instagram. Ni får jättegärna gå in och kika på våra bilder. Jag heter Paulina Eliasson, där det sitter ihop. Och via min Instagram finns även en länk till en blogg som jag skriver i lite då och då. Det blir väldigt sporadiska inlägg, men ibland så får jag fart och skriver några inlägg i sträck. Så ni får jättegärna kika in där och titta, och då kommer ni ju kunna ta del av lite fler dagar från vår vardag. Och Milo och allt vad som händer runt omkring. Vi ses nästa vecka. Jättekul att ni ville titta. Ber om ursäkt för att jag inte är på jättebra humör. Så får ni ha det så bra tills dess. Hej då!